2019 i matte 2a är 2,2,2,5 i 2c 2,1,2,3 Vilka konjugat a plus b och a minus b ger produkten? När vi har... Det nästa avsnittet egentligen heter 'Faktorisering' är Det är nästan så, samma som den här. Så vi ska lära oss lite om faktorisering här. Vi ska titta bara. Att om ni har Eh, konjugata. Då har ni A2 minus b2. Ja. Det betyder att om jag har en perfekt kvadrat a två tar jag roten ur av det. Då är det min redan. Så om jag har A, a nu då. X upphöjt till 2 minus 100. Det betyder att jag har exakt samma siffra, men plus och minus emellan. Och x upphöjt till 2, roten ur av den är x. Det räcker, därför att x gånger x är x upphöjt till 2. Och 100, och det är 10 gånger 10. Så har vi 10 och negativt 10 där. Där är vi klara. Här vad fick vi? 4x upphöjt till 2 minus 25. Och det är exakt samma där. Två parenteser plus emellan och minus emellan. 4, vad blir det? 2. 2 gånger 2. Så. X upphöjt till 2 har vi x gånger x. Och sen 25. Här har vi 5 gånger 5. Det räcker. Sen c. Se har vi x upphöjt till 2 minus 9 i upphöjt till 2 är lika med plus emellan minus emellan x upphöjt till 2, då har vi x gånger x 9 har vi 3 gånger 3 i har vi i gånger Ja oh. och den sista, d 64 x upphöjt till 2 minus 81 y upphöjt till 2. Samma sak här. 2, eh, parenteser plus emellan minus emellan. 64, 8 gånger 8. pro, 8 gånger 8. Eh, x upphöjt till 2. Det är 8 x. Nej, äh, x gånger x. Här har vi 81, 9 och 9 och sen i. Upphöjt till två, det blir i gånger i. Det viktigt är att alla, alla tal stämmer förutom eh, eh, tecken för de andra, det, andra termen som är positiv och negativ.